Bara björnar. Björnstädning. Olle, vad är det du spelar? Åh, det här är galet. Får jag spela sen? Grace, kan du höra mig? Ja, ja. Jag lovar att jag diskar din disk. Åh, ta den nyckeln! Den måste du ta! Ta den! Jag lovar att jag ska diska. Åh, samtidigt! Tack för allt det roliga, Gris Hårtofs. Hej då, Hårtofs. Ja, bossnivån fixad. Hörrni, vad stökigt det är. Ni får börja städa. Åh, vad häftigt. Håll i.